Häng! Ja, kolla! Du är ju för fan silencer. Jag skiter i han. Jag vet inte så han är. Har du ja, silencer eller inte? Nej, det har jag inte. Fan, du buggar ju! Har du compensator? Ja, en på andra sidan. Det är tre där, det är tre där. Åh, så snyggt! Han ligger ju där bakom honom också. Ja, skit i dem. Kan vi... De krigar typ på varandra borta. Ja. Jag tycker vi tar vår kulle här alltså. Tre pers. Skjut på dem då! Skjut på dem! Vadå skjut på dem? De är tre pers där borta. Tre stycken jävla myror. Åh, oh, de kommer komma bakom oss! De kommer komma bakom oss! Vilka? Har du någon där då? De är här uppe alltså. Här har vi höjden. Här är perfekt alltså. Vem är det som skjuter? Klapp, klapp, klapp. Jag är träffad. Någon är bakom, lät som någon sköt bakom. Mig. Ni är bakom, ni är bakom, ni är bakom, ni är bakom! Ah, han OS-ade mig. Alltså, fan, jag hann inte undan. Han är träffad. Ja, vi får ta den fighten alltså bakom. Ja, det måste ni göra. Och du,